var ju, vad säger man? Besegrad. Ha? Besegrad. Besegrad av den här idén att kvinnor får inte ha rynkor och kvinnor får inte vara äldre. Och hon liksom gav upp sin skådespelaryrke på något sätt. Du tror som hon... jag tycker att det var en enorm talang där som hon skulle ha fortsatt på scenen och gjort sina egna filmer, jag vet inte vad. Skulle hon ha kunnat spela ännu idag? Absolut. Absolut. Jag tror det var en stor talang. Hur blev det för din del jämfört med myterna du var bekant med? Hollywood blev ju en besvikelse för mig. Och det är ju svårt att veta om det var... Om det är alltid 50-50 ens eget fel. Va? Jag var liksom inte preparerad för Hollywood. Jag var liksom inte stark nog att klara av Hollywood. Jag tror att man måste vara en enorm själv... Ha ett enormt självförtroende om sin egen skådespelare. Som skådespelerska måste man vara enormt stark och veta precis vad det är man har. Men visste du inte det? Nej, jag tror inte. Jag menar, jag tittar på, det är roligt att se sig själv på film. Och jag tycker egentligen att det är ganska bra. Ja. Men jag visste liksom inte om den här, vad jag hade. Jag visste inte om, och jag tror också att när man är 20, mellan 20 och 30 år så kan man ju liksom inte veta så mycket som skådespelerskunde. Det är ett långsamt yrke som man växer in i, som man lär sig så småningom. Och egentligen så klarar man sig bara i Hollywood om man vet ganska mycket. Antingen del också man har någon bakom sig som lanserar en, va? Hade du inte det? Nej. Men vad jag har alltid haft tur med i livet från är att när någonting händer så har plötsligt någonting annat hänt som har liksom tagit mig ur den här dilemman. Så till exempel, jag fick ju det här jobbet på Broadway, att göra en pjäs på Broadway. Och då åkte jag till New York. Och jag visste inom en vecka att det var i New York som jag måste vara för att bli den skådespelerska som jag ville bli. Det kunde jag liksom inte lära mig i Hollywood. Du menar teaterskådespelerska också? Mm. Ja, jag vet inte om man kallar det för det, men en bra skådespelerska. En skådespelare som vet vad hon gör. Ditt första äktenskap, 41. Right. Harry Hasso. Det var nu över när du kom till Hollywood. Ditt andra äktenskap ingicks 46. Yeah. Med advokat Folke Rogat. Som var med över i Amerika till en början. Men det knakade snart i fogarna det här äktenskapet. Och du gifte dig på nytt 1949 med den amerikanske regissören Don Siegel. Right. Det föddes en son i det tredje äktenskapet med Don Siegel. Christopher. Han heter Christopher. Och inte lång tid efter den här sonen var född så kom det en man in i ditt liv på nytt. Ja, ja, ja. Som du skulle leva... Sabori. Och honom levde du längre med än... Ja, 18 år. ...än någon annan tidigare. När kom han till... Han är ungrare. När kom han till Amerika eller Europa? Ja, det hade han visst kommit ett eller två år innan. Så det var väl ungefär 1950. Mm-hmm. Han kom efter kriget, va? Mm-hmm. Och skrev en film i Hollywood. Sen skrev han två pjäser för Broadway. Mm. Så han hade varit där redan. Men han är tillbaka i Europa nu? Han är i Berlin nu. Och ni lever inte ihop längre? Well, I think Vivica wanted to make a home in America first. Mm. So. I always liked America, I still do, but it wasn't a home for me. And I always tried to persuade her to come back to Europe. And she didn't want to. And I think that was our main problem. Thank you very much, George. I hope you will enjoy your stay here. I see. Who are all those guys? Huh? All right. Who are all those guys? Thank you. I'll tell you later. Who are all those guys? Han ville veta vilka alla de här pojkarna var. Ja. Det får du berätta om efteråt. Liksom George lämnar oss nu så lämnade han dig. Vilket år lämnade han mig? Ja, det kommer jag inte ihåg. Jag minns inte det själv. Jo, det var väl 18... Ja, det var 71, 72. Ja, efter 18 år. Nej. Det var en svår tid. Det var en svår tid. Mm. Varför då? Ja, varför? Det var första gången som jag var ensam. Mm. Det är väldigt jobbigt att förstå att man måste lära sig vara ensam.
Jag vet inte om det är en bra läxa, hör du. Jag tror inte man ska lära sig den överhuvudtaget. Men jag var ensam när han lämnade, för barnen var ju uppvuxna och jag var ensam. Och det är inte lätt. Ja, det kändes mycket svårt att vara ensam när man var 52, men du vet att jag använde väl det där lite grann så där som en crutch, va? Och det var då egentligen som jag upptäckte att jag är för förtvivlad, va? Det är någonting fel med min förtvivlan. Jag var fruktansvärt ledsen att äktenskapet bröts upp och jag känner mig skyldig och allt det där som man genomgår, va? Men jag var så fruktansvärt rädd. Och det tycker jag inte man ska behöva vara, va? Och då upptäckte jag att det var någonting där fel med mig, va? Att jag var så rädd. Att jag var så beroende av att ha en man bredvid mig, va? Och det är ju klart att vi ska vara beroende av varandra. Jag menar inte att man ska. Men man ska inte vara så rädd. Det finns ett engelskt ordspråk som säger att man ska inte lägga alla sina ägg i en korg. Säg det igen. Man ska inte lägga alla sina ägg i en korg. Nej. Jo, men det tror jag att man ska förstås. Ska man det? Jo, jag tror att det ska man definitivt göra. Men det var det. Men man ska inte känna sig sådär förtvivlad bara för att inte precis gå. Precis. Det var i det här läget du blev I am a woman. Det var, ja, det läget och vet, den pjäsen hjälpte mig enormt att förstå att dels av den här smärtan som jag kände hade någonting att göra med att jag kände mig ovärdig som kvinna. Mm. Och jag tänkte mycket på min mamma på den perioden. Jag tänkte att min mamma kände sig mycket som på det sättet, va? Att utan en man och utan hemmet och barna kände hon sig säkert inte mycket värd. Och jag upptäckte till min fasa att det fanns vissa grejer inom mig som var likadana. Och då tänkte jag att det har jag ju ingen anledning att känna, för jag är ju i alla fall en ganska oberoende kvinna som tjänar sitt eget levebröd. Så jag har inte samma ursäkter som min mamma har. Du har också del i skulden. Ja, vad menar du? Ja, genom ditt avslöjande. Menar du att det hade varit bättre om Johannes fått fortsätta? Nej. Jag tycker att hela ditt uppträdande på det där mötet var vidrigt. Du tar alltså Johannes i försvar? Nej, det gör jag inte. Jag kan inte sätta mig till doms över andra när jag själv lever ett sånt här liv. Tänker du göra, Eva? Jag tänker gå min väg. Nej, det får du inte göra, Eva. Förlåt mig, Eva. Jag är så orolig, jag är så olycklig. Jag ska sätta mig Helga i straffet. För vad? För vår synd, din och min. Synd? Vi älskar ju varandra. Hade ni, tror du att ni hade fortsatt att vara ett kärlekspar på scen om ni hade gift er? Ja, det var en fråga. Jag tror att vi från och med ikväll ska sluta att vara det gamla rara kärlekspar. Vad ska ni vara nu då? Vivica och Georg. Ja, vad ska vi vara nu? Jag menar, låt den sagan nu. Låt oss dra ner på den. Det kan bli töntigt eljest. Och det kan sluta sådär, du vet, med sus sådär. Medan det ännu... Jag vet inte om man kan säga att lågorna flammar, men låt oss säga det. Låt dem flamma, och låt dem just då när de flammar mest. Så lägger vi om kurs. Går in på något nytt. Jag kan inte svara på vilket nytt. Men vi kan ta varandra i hand till exempel. Brukar vi aldrig göra. Brukar aldrig säga hej till varandra heller. Min älskade, brukar jag säga. Något nytt ska det bli. Har Vivica något att säga om detta? Ja, det jag tycker det är... Jag menar... Det är alltid likadant med Georg, va? Han kommer in och så överraskar han, va? Mm. Och så kommer han alltid fram med någonting så här enormt mänskligt. Men det är nästan det mest mänskliga som jag någonsin har hört från Georg, va? För det är liksom det han sa inne, nu. Inne på en ny linje, eller vad det nu är. Men det är alltså detta med
gärna den här kärleksrosorna som har vissnat när det gäller oss. För det första så, ja, nej, men det var allt det där var bra. Det är bra att man börjar på nytt, va? Man kan inte hålla på och bygga på det gamla. De finns.